DJ körs av Daniel Karlsson. 100 meter kvar till start. Denna bilen släppt fältet i V65, fjärde avdelning, mycket snabb ut där. Fyra Sahara Renegade som dyker till ledningen utifrån. 7 Roxy 3-8 Graceman. 4 Sahara Renegade i ledningen, 8 Graceman nu på utsidan. Nummer 7 Roxy 3 har gått ner i rygg på ledaren. Fram i andra utvändigt 5 Sound of Silence. Tredje invändigt för ett Memory of Queen. Tredje utvändigt i kön. Nummer 3 Kamiya. Diskvalificerad. Nummer 6 Cashier Center. Håkan B. Johansson. Nummer 3 Come and Catch med CJ. Tredje utvändigt 500 meter på 13,2. Fjärde utvändigt har 2 Sun av Uno. Femte utvändigt i kön. Nummer 12 Frogs ut VJ. Sist i andra spår 11 Melvin L.A. Tittar vi på innerspår har vi som fjärde häst nummer 9 Winson Janky, femte invändigt 10 Catch It. Där framme i ledningen Olof Thorsson och 4 Sahara Renegade som är på väg upp för att passera 1000 meter. Då är 15 Dancing Pride på gång via tredje spår. Långt ner i kön, varvet där framme på 4 Sahara Renegade, kilometer tid 16,8. Ute i tredje spår är också nummer 3 Come and Catch Me CJ, fjärde spår då 15 Dancing Pride. Går ut på slutrundan 4 Sahara Renegade leder, där kommer 15 Dancing Pride upp på utsidan. Andra utvändigt nu för 3 Come and Catch Me CJ. Rygg på ledaren följer 7 Roxy Trio. Galopp 15 Dancing Pride. Ut på den sista bortre med 4 Sahara Renegade i ledningen. Först i andra spår 3 Come and Catch Me CJ. Rygg på ledaren 7 Roxy Trio. Andra utvändigt tar 8 Graceman. Tredje utvändigt för nummer 5 Sound of Silence. 1500 meter kilometer tid 15,8. In i slutsvängen med 4 Sahara Renegade i ledningen. 3 Come and Catch Me CJ på utsidan. 7 Roxy Trio finns där i rygg på ledaren. Vi har om drygt 300 meter ifrån mål nummer 4 Sahara Renegade i täten. Nummer 4 Sahara Renegade först in på upploppet har 200 meter kvar. Där bakom nummer 7 Roxy Trio som försöker längre ut kommer de också snabbt här mitt i banan. Nummer 1 Memory of Queen. Roxy Trio kopplar grepp. Här kommer ett Memory of Queen. Stenhårt men Roxy Trio. Diskvalificerad nummer 10 Catch It. Resultat, lopp 6, V65-4, V4-2, triolopp, Lådegård som leder samatörsserie omgång 3. Här är segrade nummer 7, Roxy Trio och Paul Robertson. 2 blev 1, Memory of Queen, David Kjellgren. 3 blev nummer 9, Winson, Janky, Sören Boel. Ordningsfullt, 7-1-9. Segrande Roxy Trio är uppfödd i Italien, ägd av team Stensjö AB Falkenberg. Peter Untersteiner från Halmstad tränar Paul Robertson i sulken. Hälsar
kretsen kring Roxy Trio hjärtligt välkomna fram för prisutdelningen i vinnarcykeln. Varsågod. Gratulerar. Tack så mycket. Var satt du? Ja, ryggledaren. Hur tänkte du där? Ja, det är väl en bra position, speciellt när jag får mig. Då har man chansen. Och det kändes som att det var många som hade taktiska upplägg på förhand och det var fart i loppet hela vägen. Var det något som gynnade dig? Ja, det blev ju helt perfekt för mig såklart. Att jag fick rygg på en av de bästa hästarna och kunde sitta där och bara spela ut skrivet de sista 200 meterna. Så det var ju perfekt. Du gick utvändigt eller finvändigt? Ja, jag gjorde det för jag tyckte det passade. Jag fick lucka lite tidigare och det var inte mycket att vänta på. Utan en sån här var plats så gick jag heller inte. Så är det enkelt ut? Ja, det var så svårt. Grattis. Tack så mycket. Och ägaren heter Erland Olsson. Gratulerar Erland. Ja, du får nästan i loppet till och med. Ja, det är för jävligt. Men han skiter sig så bra. Men det gjorde inte den andra eller vadå? Jo, då kämpar han med. Men nästa lopp ska bli lopp så ta. Du äger väldigt många hästar. Är det här grejen som man vill låta så i vinnarcirkeln? Ja, det är klart som värt. Hur upplevde du loppet då? Jo, han sköter sig perfekt. Kunde bli bättre? Nej. Inte redan. Grattis. Tack. Och du ska få pris här också. Och grattis. Vi säger grattis till Roxy Trio, Team Stensjö och Boje Falkenberg, Paul Robertson och Peter Untersteg. Segerflering, lopp 6, V654, V42, Triolopp, Ladegårds inledes amatörserie. Den tredje omgången, här kommer nummer 7, Roxy Trio, tränad av Peter Untersteiner, körd av Paul Robertson. Gracias.